21:17, hamburgaren deluxe, eller deluxe kanske heter den på engelska, väger 308 gram, varav 53 gram är fett. Så hela skriver jag igen, hela är 308 gram, varav 53, så delen kanske, delen är 53 gram fett. Okej. Det är 9 gram mer fett än de flesta behöver under en dag. Totalt innehåller den 889 kilokalori. Hur många procent fett innehåller hamburgaren? Ska vi titta först på första frågan. Ja. Vi har 53, 308. Så har vi 53, dividerar med 308. Så får vi 0,172. Multiplicerar vi med 100%. Så får vi 17,2. Eller bara kanske 17%. Vad säger er en facit? Nej. Varför sätter jag kommatecken ändå? Vad säger er en facit? Cirka 17%. Så jag tittar på B. Vad säger den? Jag säger så här. Hur mycket fett innehåller hamburgaren jämfört med de flesta dagsbehov av fett? Jag ska gå tillbaka i uppgiften en gång. Det är 9 gram mer fett än de flesta behöver under en dag. Så vår 100%, jag skriver B här. Vår 100% egentligen är inte 53 gram. Vår 100% är 53. Subtraherar jag 9. Varför subtraherar jag? Därför att den här hamburgaren har 9 gram mer. Så har jag 44 gram. Det är vår hela då. Det var 100%. Okej. Så hela dagsbehov, skriver jag dagsbehov, är 44 gram. Och det är fettet i hamburgaren. Fett i hamburgaren är 53 gram. Och det här är vår delen egentligen. Och det här är hela. Okej? Det är lite kanske svårt att förstå. Så har vi 53 nu då. Delen av det hela. 44. Så får vi 53. Dividerar med 44. Så har vi 1,2045 istället. Men det går bra att 1,20 bara. Multiplicerar vi det med 100%, så har vi 120%. Så om du äter en hamburgare som heter Deluxe, då har du fått redan 120% fett. Du har fått 20% mer än den du behöver för dagen. Så. Kom ihåg det nästa gång ni ska gå och äta hamburgare. Mm?